med John Crispinson som programledare. Men nu ska vi över till Studio 8 där Lars Leijonborg har tagit plats och han ska frågas ut av Thomas Ramberg i Ekots lördagsintervju. Välkommen hit Lars Leijonborg. Tack för det. Hur kom det sig att du inte blev statsminister? Den här gången, jag kanske kommer att bli det framöver. Ja, en orsak var ju att väljarna inte valde icke-socialistiska partier i tillräcklig utsträckning. Men sen gjorde jag ju ett försök att bilda en regering på grundval av det faktum att det faktiskt är 175 mandat som inte tillhörde helröda blocket, alltså borgerliga plus Miljöpartiet. Och det vet jag inte riktigt säkert vad det berodde på att det inte lyckades, men det uppenbara var ju att Centerpartiet inte ville fullfölja det försök vi var inne i. Varför gjorde de inte det? Ja, jag kan inte riktigt bedöma det. Jag hör ju vad Maud Olofsson säger och hon talar då om att hon uppfattade inte Miljöpartiet tillräckligt seriöst i ekonomiska avseenden, tror jag hon har antytt i alla fall. Och jag tycker att det som framgick under de samtal vi hade ger inte riktigt grund för den bedömningen, så att därför funderar jag ju på om det finns andra motiv och det, jag kan inte riktigt bedöma det faktiskt. Du skriver i ditt senaste nyhetsbrev att Centerpartiet avbröt inte förhandlingarna för att de höll på att misslyckas utan för att de höll på att lyckas. Vad menar du med det? Ja, det finns en tendens tycker jag hos borgerliga partier att ibland se för mycket till sina interna situationer och jag anar att det fanns de inom Centerpartiet som sa att vi är fortfarande så pass små, regerande kan innebära mycket ansvar och tuffa beslut och vi har sett förut att när vi har tagit mycket ansvar så har väljarna inte lönat oss, så att det var en del sådana farhågor som gjorde att entusiasmen inte var så stor. Hur menar du att det skulle ligga i Centerns intresse att inte regera? Det finns sådana röster även i vårt parti kan jag erkänna, att de som tycker att man ska först och främst se till det egna partiets intressen. Jag gillar inte det där. Alltså, för mig är det väldigt viktigt att politik handlar om att förändra, politik handlar om att utöva makt. Och har man några som helst möjligheter att göra det, då är det ens absoluta skyldighet att försöka uppnå makt så att man kan förändra. Du var inne på att du var lite förbryllad över Maud Olofsson, centerledarens förklaringar. Har du talat mycket med henne om det här? Ja, framförallt medan det pågick naturligtvis. Jag försökte ju på allt sätt övertyga henne om att vi skulle fullfölja det här försöket. Men det var ju en del faktorer som talade emot oss. Dels så hade vi ju väldigt ont om tid och för det andra så hade vi inte tillgång till något finansdepartement. Alltså vid ett normalt regeringsskifte, då är det ju så att regeringen som sitter har avgått och det är en expeditionsminister och då är det kutym att, så att säga, finansdepartementet öppnas för den tillträdande regeringen så att de får tillgång till alla fakta och tjänstemän och så. Men vi behövde ju gissa rätt så mycket om det verkliga ekonomiska läget i landet. Och plus då att det var väldigt många krafter inblandade. Jag måste se till att mitt eget parti var med på noterna. Jag måste se till att Kristdemokraterna var med. Jag måste se till att Moderaterna, trots att de inte skulle ingå i regeringen, ändå skulle acceptera den. Jag måste se till att Centerpartiet var med. Och det som jag då uppfattade som min huvuduppgift i det skedet, det var ju att övertyga Miljöpartiet att det här skulle kunna bli mycket bra. Och uppenbarligen så blev det där lite för många bollar för att alla skulle kunna hållas i luften samtidigt. Men du jonglerade ett tag där. Vilken boll tyckte du var svagast? Hade mest benägenhet att ramla i marken så att säga? Ja, det blev ju Centerpartiet som gjorde det. Och jag beklagar det för att ju längre den där processen fortskred, desto mer övertygad blev jag och ett antal andra om att det hade kunnat bli en ganska bra regering. Och nu hör det ju till saken att de här 175 mandaten, de finns ju fortfarande, så att
hur det här kommer att bli mot slutet av mandatperioden eller mitten av mandatperioden har ju Miljöpartiet sagt att de ska ompröva regeringsfrågan på nytt. Sen sa ju Centerpartiet också nej till en valteknisk samverkan med Miljöpartiet i riksdagen när riksdagsutskotten skulle väljas. Hur faller det där in i ditt resonemang? Ja, det bekräftar väl, det är väl egentligen det som gör att jag anar att det fanns andra motiv än de som offentliggjordes då i samband med uppbrottet. Och då är det ju så här att alla partier konkurrerar ju med alla. Man samverkar, ja visst, men samtidigt är man ju konkurrenter. Och då kan man ju inte moralisera över att kanske finns människor inom Centern som känner att på det här sättet så blir det ytterligare ett borgerligt parti, alltså ett parti som kommer att konkurrera om borgerliga miljöväljare till exempel. Du sa att sådana här röster fanns också inom Folkpartiet. Hur starka var de? Ja, och jag syftar egentligen inte bara på den här diskussionen utan märkligt nog så finns det ofta människor som säger att nu ska vi framförallt tänka på partiet och nu kommer det att bli så dåliga tider så det är lika bra att Socialdemokraterna får regera och så. Men nej, Folkpartiet var de inte särskilt starka den här omgången. Så att vilken betydelse har Centerns agerande för att du inte är statsminister idag? Ja, det kan man ju inte säga säkert därför att jag kan ju inte veta vad som hade hänt om vi hade fullföljt. Men i det skede då Centern lämnade förhandlingarna så tyckte jag att de var hoppingivande. Och det som ju var så inspirerande var att Miljöpartiet i samverkan med icke-socialistiska partier ju visar en delvis annan sida av sin politik. Alltså de byter naturligtvis inte politik, men ja, om jag får ta ett exempel, vi satt och pratade om skola. Där är ju helt klart att de gillar inte riktigt Folkpartiets skolpolitik. De tycker det är för mycket betyg och sånt och att tydliga krav och det. Men däremot friskolor, där har vi ju precis samma uppfattning. Vi vill ju värna valfriheten. Men så tog jag upp och sa att vi måste göra något åt problemen på gymnasiet. Ja, då var det någon av deras förhandlare som sa att ja, det här med lärlingsutbildning har vi något stämmobeslut på att vi ska vara för. Ja, men det är ju strålande, sa jag. Det är ju en utmärkt reform. Ja, så kom vi överens om det att om vi regerar tillsammans så lägger vi förslag om en bra lärlingsutbildning i Sverige. Det är rädd för att det kommer inte att komma upp nu därför att det är en sån fråga som Socialdemokraterna inte aktualiserar. Och det är en av många exempel på att en sån regering hade kunnat åstadkomma väldigt mycket bra saker. Det här som har hänt, hur tror du påverkar Folkpartiets och Centerpartiets förhållande framöver? Ja, jag hoppas att det inte ska påverka så mycket därför att jag uppfattar i grunden att det som har hänt under Lennart Daléus och Maud Olofssons tid är en modernisering av Centerpartiet, är en, jag höll på att säga, socialliberalisering. Alltså partiet har åsiktsmässigt på flera punkter utvecklats ur min synpunkt sett mycket positivt. Så att jag gillar ju det här som inte minst Maud Olofsson har talat om, att Folkpartiet och Centern har mycket gemensamt. Du säger att Folkpartiet inför nästa val, om det nu blir 2006, ska vara ledande kraft i en gruppering som besegrar de krafter som vill se Socialdemokraterna vid makten. Vad är det för gruppering du talar om? Ja, det är naturligtvis de icke-socialistiska partierna. Och, är de fyra eller fem? Ja, jag tror aldrig att Miljöpartiet kommer att säga, slutligt välja block. Det är det jag tror att de tycker är så oerhört kränkande i Göran Perssons hantering av dem. Att Göran Persson räknar dem som självklart tillhöriga sitt block. Och där tycker jag att har man läst tidningarna under de senaste 20 åren, då vet man ju att Miljöpartiet sen sitt bildande har varit noga med att de är inte ett socialistiskt eller ett borgerligt parti. Så att jag tror ju aldrig, om jag ska uttrycka mig lite negativt, att
Miljöpartiet kommer att bli något särskilt pålitligt icke-socialistiskt parti. Men däremot så kände jag när jag pratade med Peter Eriksson och Maria Wetterstrand att jag tror man kan lita på det de säger. Alltså säger de att de är redo att gå in i en regering och samverka under en mandatperiod, så tror jag att de är ärliga när de säger det. Men jag tror aldrig att de så att säga kommer att försvära sig till ett icke-socialistiskt block. Ska man se det som att du förespråkar en delvis ny borgerlig strategi att försöka liera sig med Miljöpartiet för att på det sättet besegra Socialdemokraterna? Om det är nödvändigt. Alltså jag förespråkar en strategi som innebär att man gör allt som står i ens makt att bryta socialdemokratins maktinnehav. Det låter väldigt långtgående. Ja, allt som är lagligt och demokratiskt kanske jag ska vara noga med att säga. Jag är jättetrött på att Socialdemokraterna alltid regerar i Sverige. Och för mig är det så uppenbart att många av de problem vi har, försämrade resultat i skolan, alldeles för få jobb, färre småföretagare, företag som flyttar ut ur landet och sånt. Det där beror på att socialdemokratin så totalt dominerar politiken, ja hela tänkandet i samhällsdebatten, och det där måste brytas. Och då skulle Miljöpartiet kunna vara ett sätt att göra det? Det vore absolut bäst om vi inte behövde Miljöpartiet, därför att de, nu låter det som om jag är en stor älskare av Miljöpartiet. Det är jag inte, därför att de, det sägs att jag i någon intervju har sagt att de är halvsocialister och tillväxtfientliga, och det ligger ju någonting i det också. Alltså de har ju en hel del drag som skulle göra att en sån ny regering inte skulle bli så kraftfull som jag skulle önska. Men det som var avgörande för mig för ett par veckor sedan var att den hade blivit mycket, mycket bättre än en socialdemokratisk regering. När kom du på den här tanken att ta in Miljöpartiet i regeringsresonemang? Den har funnits relativt länge. Den är ju inte orimlig på något sätt. Alltså varje gång som Miljöpartiet deklarerar vi är inte ett pålitligt stödparti åt Socialdemokraterna, då föds ju tanken, ja men då kanske det går att göra någonting med dem i icke-socialistisk riktning. Men hur länge, undrar jag, det uttalande du själv nyss refererar, där du uteslöt samarbete med Miljöpartiet i en Dagens Nyheter-intervju. Du sa då att de fortfarande är tillväxtfientliga och halvsocialistiska och därför kunde man inte samarbeta med dem. Det var alltså 20 juli i år. Ja, uteslöt jag det verkligen? Det var just på en sån fråga. Ja, om du, ja. Därför att de har ju inviterat er många gånger genom åren. Ja, jag brukar uttrycka mig relativt nyanserat faktiskt. Jag brukar säga ungefär så här, har jag för mig, att jag önskar inget hellre än att Miljöpartiet skulle utvecklas i mera icke-socialistisk riktning. Och det jag tycker att Peter Eriksson och Maria Wetterstrand gjorde i våra samtal, det var att lyfta fram inslag i Miljöpartiets politik som visar att det skulle vara möjligt att göra en hel del bra. Och jag ska gärna erkänna att motsvarande mekanism finns naturligtvis också hos oss. Det är klart att vi lyfter fram ett antal miljöfrågor på ett sätt som vi kanske inte gör tillräckligt ofta. Så att på det sättet hade den här regeringen som jag hade velat bilda blivit bättre både för småföretagen och för miljön. När Miljöpartiet friade till er tidigare under mandatperioden för 2 år sedan, de ville de också ha ett sånt här samarbete, då så nobbade du det och så sa du: min grundanalys kvarstår, Miljöpartiet är till stora delar socialistiskt parti. Och så fick du frågan då, är det verkligen bättre för Folkpartiets väljare att ni sitter i opposition än att ni bildar regering med hjälp av Miljöpartiet? Och då svarade du, ja det är skillnad mellan oss och Göran Persson, vi vill inte bara ha makten. Det enda som kan påverka min bild av Miljöpartiet, det är om det genomgår en stor förändring i synen på modernitet och tillväxt. Har de genomgått den förändringen? Ja, det har de inte. Men jag tycker, vad är det som har förändrat din syn då? Ja, det var resultatet
resultaten av samtalen kan jag väl säga. Alltså när jag träffade Maria Wetterstrand och Peter Eriksson på eftermiddagen måndagen den 16 september, då var ju jag ganska pessimistisk. Jag hade en skiss hur det skulle kunna bli, men jag var rätt övertygad om att de dels skulle ställa sådana krav som vi aldrig skulle kunna acceptera, dels skulle ha väldigt svårt att acceptera det vi tyckte var viktigt med en ny regering, med skattesänkningar för småföretag och sänkt fastighetsskatt och mycket, mycket annat. Men efter några dagars samtal så kände jag att det fanns en grund för en konstruktiv samverkan som hade varit bra för Sverige. Så i någon mån tänkte jag om, ja. Vilken betydelse har ideologi och program för vilka partier du vill regera med? Ja, en helt avgörande betydelse naturligtvis. Det. Men, och synen på tillväxt och modernitet, vad är det för betydelse för vem du vill regera med? Jo, den är stor. Men det finns ju ett uttryck, det bästa får inte bli det godas fiende. Om man är så oerhört fin i kanten att man bara ger sig in i samverkansprojekt där allting stämmer, ja, då hamnar man rätt mycket utanför maktutövandet. Jag vill förändra Sverige och då kan man inte få allt. Då måste man kompromissa, men man ska ju vara helt övertygad om att det kraftfullt går i rätt riktning. Men vilken information fick väljarna före valet om att du övervägde en regering där Miljöpartiet ingick? Ja, jag talade om i någon TV-debatt till exempel att jag gärna skulle se samverkan mellan borgerliga och Miljöpartiet. Det minns jag att jag nämnde. Men har du nämnt att du ville ha dem med i en regering där du, som du ledde, eller där du satt med, att du ville vara i koalition med dem efter valet? Delvis ska jag ju säga att det här påverkades av vår framgång. När du intervjuade mig för ett par månader sedan i början av valrörelsen, då var ju den här frågan om statsminister uppe och jag tonar ju ner den möjligheten väldigt, för ett parti som har 4,7% är ju inte en särskilt realistisk aktör som regeringsbildare. Men det är vår mycket stora framgång gjorde ju att det blev ett nytt läge. Jag kände att jag hade ett ansvar som företrädare för Sveriges tredje största parti att göra allt. Ja, och till saken hör ju också att den regering som Göran Persson hade utlovat, den verkade ju rätt svår förverkligad efter valet. Han hade, som han sa, begärt mandat för en socialdemokratisk regering, men miljöpartisterna upprepades som en, med en dåres envishet, nej, vi stöder inte en sån regering om vi inte får ministrar i den. Och Persson sa, det får ni inte. Det var ju ett låst läge och då kände jag att det också var ett ansvar för mig att se om man kunde lösa upp regeringsfrågan. Men vilken betydelse har det för din nya syn på Miljöpartiet att ett samarbete med dem var enda sättet att bli statsminister? Ja, det avgörande, jag återkommer till det, det var att de i våra samtal visade sig resonabla och hade ungefär den syn jag själv redovisade nyss, nämligen att är man små så kan man inte få allt, utan de ställer ju rätt långtgående krav. De är ju väldigt medvetna om sin vågmästarroll och vet att spelar man den väl så kan man få mer än vad procenten egentligen motsvarar. Men jag tycker trots allt inte att de ställde några helt orimliga krav. Om Göran Persson är resonabel, vill du samarbeta med honom? Ja, den frågan har ju varit uppe många gånger och ja, först när du ställer frågan så vill jag ju väldigt gärna säga att det är ju Sverige det ytterst handlar om. Vårt uppdrag är ju att förnya, förbättra Sverige, och Sverige har mycket, mycket stora problem. Så att om Göran Persson på ett seriöst sätt skulle komma till mig och vilja resonera om ett antal stora samhällsfrågor, så är det klart att jag inte skulle säga nej till sådana samtal. Men
där får jag knyta an till en fråga du ställde nyss. Du sa ungefär så här, vad har ideologi och program för betydelse för samverkansmöjligheterna? Och där är ju vår analys att Socialdemokraterna sitter väldigt cementerade i armerad betong, höll jag på att säga. De sitter väldigt fast i ett traditionellt tänkande som ligger mycket fjärran från det vi vill. Vilket parti tycker du står närmast Folkpartiets ideologi om du får välja på Miljöpartiet Socialdemokraterna? Ja, det är väl förmodligen Miljöpartiet, men det är klart det är en skillnad att prata med ett parti. I utrikespolitiken? Ja, där är det nog Socialdemokraterna, men det är ju lite skillnad att prata med ett parti som har 4,6% och ett som har 39,8%. Det är klart att på det sättet är Socialdemokraterna väldigt svåra att ha att göra med. Det vittnar ju miljöpartisterna mycket om i våra mera privata samtal, att det finns en väldig arrogans, en medvetenhet om partiets styrka som gör att man egentligen är rätt ointresserad av att ha med mindre partier att göra. Men du säger ju ibland så här att det är viktigt att hålla Vänsterpartiet borta från makten. Det är en av dina målsättningar. Mm. Vore inte ett samarbete med Socialdemokraterna i det här läget ett sätt att göra det? Ja, jag är lite bekymrad över att Göran Persson är så blockinriktad. För att därmed så får ju Vänsterpartiet ett oproportionerligt stort inflytande, och oproportionerligt kan ju vågmästa partier få, och i den mån Vänsterpartiet verkligen på allvar skulle utmana Socialdemokraterna om regeringsmakten, alltså hota att fälla en socialdemokratisk regering, så får man ju en påtryckningsmöjlighet. Men för mig är det uppenbart att Vänsterpartiet politiskt är ett mycket omöjligare parti. Så att säga att de står både när det gäller företagspolitiken där de vill förstatliga de flesta företag, när det gäller valfriheten där de vill, det är inte så känt, men det är ju sanningen att i deras Sundsvallsdokument som det kallas, så kräver de att alla privata alternativ ska kommunaliseras, och när det gäller utrikespolitiken är på ett helt annat sätt vid sidan om än Miljöpartiet. Men med det här sagt så utesluter ju du under valrörelsen ändå de inviter som hördes från Göran Persson till ett samarbete med dig. Det hade ju varit ett sätt att stänga ut det här partiet som du tycker så illa om. Ja, jag ser ingen grund för något regeringssamarbete mellan oss och Socialdemokraterna. Annat än om det skulle alltså inträffa någon helt oförutsett krisläge i världen där det uppstår behov av någon typ av samlingsregering eller någonting sånt. Vad har du nu i det här läget för kontakter med Miljöpartiet? Ja, de av rent praktiska skäl, höll jag på att säga, så har de inte varit så intensiva efter det att våra förhandlingar bröt ihop. Vi har ju däremot kontakter i Stockholm. Där är det ju men på riksnivå har ni inga diskussioner om gemensamma initiativ i riksdagen eller sådär? Inte som jag har varit inblandad i. Vi är ju inte främmande för att om det är bra för Sverige att genomföra en del förändringar med den majoritet vi har tillsammans med Miljöpartiet. Det talas om en Leijonborg-effekt. Finns det en sån? Ja, du menar Folkpartiets starka framgång. Har din egen person någon betydelse för den? Jag svarade alltid ja på den frågan när det gick dåligt för oss. Vilket ansvar har du för att ni har så usla siffror? Så jag kan väl vara konsekvent på den punkten. Jag tror jag har en visst ansvar också för att det gick bra. Hur mycket har Folkpartiet betalat för att du ska se bättre ut? Ja, ingenting tror jag. Alltså, det du syftar på det här att Camilla Thulin har hjälpt mig köpa några kostymer. Ja, kostymerna har jag betalat själv. Jag tror inte att hon har tagit något betalt för hjälpen. Jag vet inte riktigt. Hon tog inget arvode? Jag vet inte riktigt, ärligt talat. Är det ett arvode så är det inte du som har betalt i alla fall? Nej, jag har bara betalt kostymerna. Du framhålls ju ibland som ett tröstande exempel för Bo Lundgren. Vad tycker du om den parallellen? Ja, kan jag trösta någon så gör jag väldigt gärna det. Vad tror du de här klädvalet har haft för betydelse för liberalismens framgångar i valet? Ytterst liten. Det som det gjorde var att det sparade en dag
för mig. Annars hade jag fått gå med min fru och välja. Och nu tror jag det gick fortare och det blev bättre. Och det sparade tid för din fru också. Ja, precis. Just det. Lars Leijonborg, folkpartiledare. Tack för att du var med i lördags intervju. Tack för det. Ekots lördagsintervju, där hörde vi alltså Lars Leijonborg frågas ut av Ekots Thomas Ramberg. Och det här programmet sänds också två gånger till ikväll efter 19-nyheterna om morgon.